Välkommen till CME AB, Construction Mining Equipment. En av Sveriges och världens ledande utvecklare och tillverkare av slipmaskinsutrustning för stiftsborrkronor. Vi säljer produkter till bergsprängare, brunnsborrare, gruvindustri och entreprenadmarknaden. Vårt sortiment av sliputrustning klarar alla typer och storlekar av stiftsborrkronor. Med varor och tillbehör av högsta kvalitet får våra kunder alltid bästa värde för pengarna. Vi erbjuder personligt anpassad service och totallösningar för planering och inköp för våra kunder världen över. Ring oss eller besök vår hemsida för att få reda på mer om våra tjänster och produkter.